Jag skulle säga att vården är ju en väldigt stor möjlig arena för digitala lösningar. Men vården är lite grann som världen var i millennieskiftet när det gäller, om man säger, de consumer digital solutions som var då. De bolagen som blev hypen som gjorde IT-kraschen. Det fanns jättemånga bra idéer som idag finns på marknaden. Men vid det tillfället var ju internet för långsamt för att kunna leverera lösningarna. Så välkommen här i Vasa Innovation Center Science Channel, Jenny Ekbäck. Du är VD för Umeå Biotech Incubator. Jenny, kan du berätta lite, vad är det här kärnuppdrag av UBI i kort? UBI är en life science inkubator. Life science, det är ju läran om livet. Och det, de typer av affärsidéer som vi jobbar främst med, det kan vara läkemedelsutvecklande idéer, det kan vara medicinteknik, det kan vara diagnostik, det kan vara digital hälsa eller metoder som används inom forskningen, inom den medicinska forskningen, exempelvis. Det är olika typer av idéer. Det viktigaste av de idéer vi jobbar med är att det finns ett stort behov på marknaden och att de har behov av en lösning och att de här företagen som vi stöder då kan lösa de här utmaningarna. När du tänker om biotech-sektor, vad är det svåraste i biotech och också för det företag i den här industrin? Jag skulle säga att det svåraste som också är det enklaste, det som kan lura en ganska mycket inom biotech eller life science, det är att det är en extremt reglerad marknad, det vill säga, eller reglerad produktutveckling. Det vill säga att du måste registrera du måste utveckla produkterna efter ett visst process, efter en viss dokumentation, efter viss aktiviteter. Vilket kan för en otränad upplevas som väldigt enkelt eftersom det finns som ett körschema på vad du måste göra. Men life science-idéer är extremt komplicerade att utveckla, så det krävs ganska många olika typer av kompetenser för att ta en idé från ax till limpa. Och det är ju tillgången till de kompetenserna och nätverken för att tillskansa sig den kompetensen som är den stora utmaningen för life science-idéer generellt. Den och så sen den här att kunderna är ju oftast sjukvård, till exempel offentlig sektor. Och sen att skapa tillräckligt mycket evidens för sin idé så att de läkarna eller klinikerna tror på ens produkt så att den blir implementerad i vården. Det är de väldigt stora utmaningarna. Och sen också om man tittar på digitaliseringen. Jag skulle säga att vården är ju en väldigt stor möjlig arena för digitala lösningar. Men vården är lite grann som världen var i millennieskiftet när det gäller, om man säger, de consumer digital solutions som var då. De bolagen som blev hypen som gjorde IT-kraschen. Det fanns jättemånga bra idéer som idag finns på marknaden. Men vid det tillfället var ju internet för långsamt för att kunna leverera lösningarna. Dagens långsamma internet är vården. Och tittar vi i Europa till exempel på vårdsektorn, så Sverige, nu kan jag bara prata om Sverige och lite Östeuropa, men Sverige har ju som en semi-digitalisering. Vi fick in digitala lösningar i vården för säg 20-25 år sedan. Men de plattformar, de lösningar vi har är uråldriga. Men tittar vi på Östeuropa till exempel, de gjorde aldrig den digitaliseringen, utan de gick nu från papper och penna till dagens lösningar. Så de är mycket, mycket mer fram. Ja, det är mycket enklare för dem att applicera digitala lösningar. Så det här är en utmaning också för företagen att förstå hur mogna är en marknad att implementera, hur möjligt är att implementera läkemedel, diagnostik, digitala lösningar in i vårdsektorn. Och det här är en utmaning. Så det faktiskt spelar en riktigt stor roll nu och i framtiden att ha digitalisering med i utveckling också och på färdiga produkter. Ja, digitalisering kommer slå brett även inom läkemedelsutveckling i framtiden. Det kommer AI-lösningar, det kommer digitala simuleringar och sådana saker även i en sån liksom traditionell kanske utvecklingsbransch som läkemedelsutveckling. Så det är helt säker på. Jag har redan nu teamat upp i mitt team att tagit in en ingenjör inom fysik och IT och AI in i mitt team för att kunna supportera sådana typer av idéer som jag är helt säker på kommer i framtiden.
Så att ja, jag är helt säker på att digitalisering kommer slå brett. Det har att göra med hur snabb en bransch är att kunna adaptera de digitala lösningar och hur mycket hinder i form av regelverk eller redan befintliga system som kommer utgöra marknadshindren eller barriärerna in på marknaden för de typen av idéer som jag ser. Så, om du tänker om det här världen som OBI jobbar i, vad gör ni annorlunda än andra? Varför är så? Jag skulle säga att man ska börja historien varför UBI startades. UBI startades av en professor vid Umeå universitet som inte tyckte att affärsstödet som man då hade på universitetet var anpassat utifrån vad såna här typer av bolag behövde. Så han startade sin egen inkubator som han då kallade för Umeå Biotech Incubator. Och det vi gör, det är att vi har säkert andra också, men vi har både kompetens, pengar och kontaktnät. Så vi försöker på ett kostnadseffektivt hjälpa de här idéerna att identifiera sina utmaningar, ta fram aktivitetsplaner för att liksom åtgärda eller verifiera dem och så sen liksom göra förflyttningar på de här idéerna. Vi ska ju såklart, vi ägs ju av universitetet, kommunen och regionen. Vi har uppdrag från Tillväxtverket. Vi har såna här regionala utvecklingsprojekt där vi ska bidra till tillväxt i regionen. Och det är liksom det vi ska åstadkomma. Sen är vi också en del av Vinnova, Sveriges innovationsmyndighets inkubatorprogram där vi ska bidra till att skapa tillväxt i Sverige. Så det jag ser är att vi hjälper de här idéerna som kommer till oss att riskminimera. För det första kartlägga att det finns ett behov på marknaden. Sen identifiera vilka krav kunderna ställer på eventuell lösning. Och sen fundera på hur kan man ta den här idén till en lösning som uppfyller de här kraven. Vad är det vi måste göra? Och då är det liksom 5-6 perspektiv som man måste ha in. Det är liksom, hur ser behovet ut? Hur ser marknad och konkurrens ut? Hur ser produktutvecklingsplanen? Hur ska man producera det här? Liksom hälsoekonomi och sådana typer av aspekter som behöver in för att se om det här är en hållbar affärsidé. För vi jobbar med hållbara affärsidéer, det vill säga idéer som löser en utmaning som vi människor har för att skapa hälsa. Inte enbart för att fördyra den, även om man tänker sig företag så vill de ju tjäna pengar. Men det ska vara kostnadseffektivt för mänskligheten att behandla, diagnostisera eller hantera de här åkommorna som vi har. Liksom. Som är många. Det finns ju 30 000 kända sjukdomar i världen, men det finns bara behandling för 10 000 av dem. Så vi har 20 000 sjukdomar som vi idag inte kan behandla. Och flera av de här sjukdomarna, de är säkert differentierade ner i fler sjukdomar. Men vi har inte diagnostiken för att kunna differentiera det. Och covid-19 är ju ett exempel på det. Tänk, alla har fått covid-19, men väldigt många har väldigt olika symptom. Man har fått väldigt olika typer av följdsjukdomar. Men till syvende och sist var det en sjukdom i början. Så att vi människor är olika och sjukdomar drabbar oss olika. Och det kräver utveckling för att vi ska kunna lösa de utmaningarna vi står inför.